Jag ser bilen. Nice. Då kan du gå åt badet. Nej, ta det. Tröcker. Jag har ändå silencer på M6:an ännu så länge så. Oh, just det. Ska vi kolla den kroppen med den sprängda bilen kanske? Oh! What? Att jag får med nu. Jag ser folk på andra sidan här uppe. Två pers. Knocka ena. En så går rätt mot airdroppet. Träffa han en gång, han som var uppe vid där. En är rätt på airdroppet. Ja, skit. Jag har ingen sight här idag. Jag märker att de har ju den där jävla kullen alltså. Jag fick en kill. What? Han har inte resten sin polare. Verkar inte så. Trust. Nej. Ser en snubbe vid vägloppet. Han träffar. Sitter i en buske. Pushar uppåt mot höbollen. Han är död. Han... Japp. Han var rädd för de snubbarna som är nordväst. Wow, vilka missar. Han knockar. Tror jag hinner. Ja, tyckte se om jag hinner upp bakom honom. Någon som skjuter efter det, eller? Nej. Han ser ut att parkera bilen. Japp, han stannar. Ja, finishar spinnerpolare där borta. Japp. Det kan väl bilen också. Ja, nej, jag ser den till där. Har du sett? Han dog mig igång. Japp. Jag har två pers här vid en bil. En är knockad. Träffar den andra. Träffar den andra bara. Ja. Han står vid husknuten. Jag är bara rädd därifrån. Dödar av den andra. Jag har lite mer koll på att man sätter in dem och sådär. Stanna öppen och hjälp Anders. Om man pushar cykeln. Jag har en bil rakt 75 från mig. Lite rädd för det istället. Är det dags att röra på sig? Ja. Två bilar här. Jag börjar stampa bortåt. Så in i helvete börjar jag stampa bortåt. Han kan ju inte få upp sin teammate. Jo, det kunde han visst det. Mm. Jag pangade däcket på deras bil så de lär ju vara gryniga på mig nu. Vitta. Jag springer rakt i vägen in. Jag tror jag klarar mig. Nej, jag blir knockad. Kommer du in? Ja, jag är inne för det. Uppe på kullen, österut, österut. Jag tror han ser det. Det ser ut som det. Vi sitter väldigt öppet för dem. Jo, jag vet, men slutar jag på det. Ja. De har inte börjat skjuta här och de har guldläget att skjuta. Ja. Jag tänkte bli såhär att de väntar på det där HS-et. Ja, jo, det är bra. Jag skulle inte vilja säga att vi är ensam i alla fall, men vi kanske får den här byggnaden hyfsat ensam. Nej, jävlar. Jävlar vad med folk. What?
jävlar vad folk. Och vi har massa folk i våran byggnad nu. Ja, det är folk överallt här. De är verkligen överallt. Level 2 backpack i andra rummet. Jag tog det. Inte för att jag kommer behöva den, för jag kommer snart att dö. Jag tycker den bara ser det. Nice. Get fucking wrecked. Är det en M6 nu? Kommer en snubbe. Han är här i mittengången. Han sprang i close. Han sprang iväg. Där, hör. Jag har steps, vänster. Söderut. Jag tror han är längre bort hit. Nej, han är här. Han är här. Han är död. Ja, en på kontrolltornet. Han knockad. Första våningen är clear. Om man inte är i bakgrunden. Jävla gött. Ja. Jag folk precis här utanför. Vad död va? Han är precis bakom. Se om jag kan planka dem. Han är precis bakom mig. Fan. Han går åt höger. För mig. Nord. Yes! Nice. Jag var jävligt orolig att han skulle få det där för att jag flyttade på mig. Så rushar han också in där. Jävlar. Skicka mig ner den. Se om vi kan ta dem i röven. Det tror jag. Jävla ljus. Jaja, du gillar det. Då tar vi de två i röven så har vi ju ganska safe. Hellre tagen i röven än knullad av cirkeln. Som Jiji säger. De är precis. Ja, jag ser dem där. Det är två pers. Ja, jag siktar på vänstra. Ja. Ett, två, tre. Jaha, jag skulle ha vänstra. Får vi ta bägge två, vet du. Nej, men jag tänkte vi kunde ta en var. Ser också fel ut. Han hade en... Ja, ja. Men de stod och bråkade med folk, så jag vet inte om vi ska fucka med det där. Jag bryr mig inte om en sniper när det är fyra pers kvar och döda. Nej, jag tror det är jävligt lugnt att ta cirkeln istället. Ja. Men det gilliga hade ju varit fett nice alltså. Mm, oj, oj. Det är lugnt. De bråkar med andra samtidigt. Dubbjävla. Det är sådana där som skjuter för mycket. Ja. Jag tar... rakt nordväst är de andra i alla fall. Ja, ser jag nu. Så det är som man kan. De bråkar med varandra, hur mycket de vill. Fuck det här spelet. Nice. Han var min. Han var också din. En kvar. Jag ser han. Vid trädet där. Ja, trädet. Jag har full koll. Alltså, han har ju nästan sitt i dock. Jag håller höger om trädet. Dikar man dit så jävlar. Jo. Alla vänster så länge.
Jag tror. Nej, han är inte innanför nästa cirkel. Jag vet inte det. Nej. Nej, det är han inte. Om en av oss baitar och springer upp i nästa cirkel kanske. Men vi... Jag gör det. Det är din kids struktur. Han pikar höger, missar. Ja, det var kvar höger. Jag satte han rätt i huvudet. Wow. Ja, han är träffad så han blir ju hila först. Vänta. Quite intense. Nej, sick miss. Ja, tack. Jag tänkte först skjuta i hila. Han pikar höger tror jag. Nej. Han träffade igen, vet du. Han är ju så jävla fuck när han måste springa. Där du! Man tillsiktar inte det. 10 stycken.